Någonting som jag tycker gör väldigt gott för mig i min arbetsdag på kontoret det är aktivt sittande. Alltså att inte sitta ihopsjunken på en vanlig stol utan att använda sig av stolar som tvingar dig att aktivera dina muskler och ge dig en fin hållning. Och detta utan att du ens märker av själva ansträngningen vilket jag tycker är suveränt för jag älskar smarta genvägar i träningen. Att sitta på en balansboll är någonting jag brukar göra 20 minuter ett par gånger om dagen. Och då försöker jag tänka extra mycket på en bra hållning och att aktivera mina magmuskler.